händer oerhört mycket i svensk politik. Och vem annan att gå igenom veckans spännande händelser än, ja, Riks egen, höll jag på att säga. Du är faktiskt din egen, Marcus Allard. Varmt välkommen, Marcus. Jag är frifräsare. Ja, det är kanske tur det, så slipper vi ta ansvar för dig. Lego knäckt. Ja, precis. Det, och jag är ju också så här, har ju typ inte koll på vad som händer i det här landet, så du måste ju typ sitta och bara, alltså det här har hänt, och sen bara okej. Okay. Jag känner mig. Ja. Så vad ska vi prata om idag? Oj, det är väldigt mycket. Det är Greta Thunberg, det är Alice Teodorescu, det är en centerpartist som gör en väldigt tårdrypande text eller anförande i riksdagen om sin son, och Jonna Sima på Aftonbladet tar i så hon spricker. Och sen, efter mångt och mycket, så stängs de här islamistskolorna i Örebro. Men vi kan hoppa över här egentligen på Alice Teodorescu. Hon gick ju ut här under fredagen och ja, en lång DN-intervju, så sa hon att jag har absolut noll gemensamt med SD, och det kanske inte kommer som en chock för någon egentligen. Men det som jag tycker var spännande som stack ut här var ju att hon egentligen sa att ja, jag är för fri invandring. Ja, kom hit. Alla, vi borde få fler små allisar borde få möjligheten att komma hit, och det är väl dels det som har lett till att ganska många av hennes fans landade i så här, vänta, vi trodde du var någon form av baserad, häftig, konservativ debattör, men nu låter hon ju som vilken folkpartist som helst ungefär. Mm. Men hon är väl där, eller? Jo, hon är väl det här, de här som kallar sig för liberalkonservativa, det vill säga borgare som tycker att SD är för mycket vanligt folk och lite för bondigt, att det funkar inte de här fina salongerna. Mm. Ja, man är lite så, eller lite så, men det har väl aldrig riktigt varit en hemlighet att hon har haft en haft typ den typen av position, va? Jag vet inte om hon har utvecklat det där mer, men att Har hon backat från det där, eller hon står fast vid att hon tycker typ att invandring är i teorin bra för Sverige typ, alltså det är det här liberalkonservativa mantrat. Hon har ju fått gå ut och krishantera sin text här, för hon har ju på sin blogg skrivit en, ja, stor uppsats, och jag ska vara helt ärlig, jag har inte orkat läsa hela. Men att du vet, det är ju som alltid med så här liberalkonservativa, det är alltid så här, å ena sidan och å andra sidan är det så här, och Hon försöker motivera här att min andra lika orubbliga premisser, att världen är en orättvis plats, att ingen väljer var han eller hon ska födas, varför det är rimligt och fullt förståeligt att människor flyr. Det betyder inte att det land som tar emot någon på flykt har en plikt att försörja den som kommer. Så att egentligen, man kan säga hennes ideologi när det kommer till Sverige, det är ju att Sverige är en administrativ zon, Sverige är ju inte svenskarnas land. Utan alla kan ju egentligen komma hit. Bara du startar ett eget företag, sätter lite pengar på börsen, ger fan och belastar välfärden på något sätt, om vi ens ska ha en välfärd, så har du rätt att få komma hit. Så att det finns inget egenvärde i att Sverige är svenskarnas land, utan det är mer en administrativ zon. Den liberala individualismen lyser igenom, alltså. Ja, och ja, men alltså typ så här, syn på att vi alla är bara så här fritt svävande atomer utan någon djupare samhörighet. Det är väl lite åt det hållet då, att det du är inne på, att det är klart du kan komma över gränsen bara du inte belastar någon annan. Ja, och det spelar egentligen ingen roll. Man hade kunnat ta 15 miljoner tyskar över, för för de hade säkert varit jättebra för BNP om vi hade haft 15 miljoner industriarbetande tyskar som kom till Sverige. Sen att Sverige slutar vara Sverige, det spelar inte så stor roll. Bara kvartalsrapporterna blir bättre. Det är väl jättebra att hon vädrar den ståndpunkten, och alltså för att hon, det är så intressant med Kristdemokraterna överlag, för hon är ju nu deras toppkandidat i EU-valet, eller hur? Ja, det stämmer. Bäst att kolla för. Nej, men hon är toppkandidat. Hon petade ju bort Sara Skyttedal då. Ja, just. Alltså KD, det är ett jävligt, alltså så här, det partiet. För hon har ju inte varit någon mångårig medlem i det partiet direkt, utan hon kommer väl in från sidlinjen och bara bli så här direkt upplockad på
någon jäkla lista. Och då måste det finnas en kalkyl där från KD-toppen att så här, det här är precis den typen av kandidat som vi vill ha uppenbarligen, eftersom de headhuntar henne och plockar in henne. Och jag kommer på mig själv med att ständigt fråga mig, vilka är det egentligen som Kristdemokraterna är till för? Alltså KD har ju hållit någon form av, de har väl varit det närmaste man kan komma till någon slags konservativt alibi i svensk politisk historia. Så här, innan typ SD gjorde entré på den politiska skalan så var väl snacket i de flesta klassrummen i det här landet att säga, vi har ju inte så mycket konservatism i svensk politik, men det närmaste vi kanske kommer, det är typ så här Kristdemokraterna, för att de, och så tar man ett eller två förslag som är lite så här snäll konservativa typ. Och det är väl där de har hållit sig. Men idag så känns det som att, vad fan är deras nisch typ? Och skrapar man på ytan, så bakom de här liksom, den här anständigheten och det här liksom högborgerliga teatern typ, så är det väl i princip, som du var inne på, samma gamla folkpartism, eller alltså samma gamla, alltså individualism, samma gamla så här idé om att vi är bara fria atomer, så här, vi har inte den här typen av kanske icke självvald samhörighet som kanske du och jag skulle tycka att man har oavsett, och det kan man ju tycka utifrån flera olika politiska ståndpunkter, till exempel socialister skulle ju kunna tycka det, och nationalister skulle ju kunna tycka det också, men liberaler är väl, jag vet inte om jag behöver utveckla det, men typ så här att, ja, men det som vi inne och snudda på, att det spelar ingen större roll. Ja, men som du sa, så här, men vi kan ta in hur många människor som helst, bara vi inte belastar varandra typ. Att det finns liksom inget djupare värde på något sätt. Gör jag mig förstått? Jo, nej, men det tycker jag absolut. Och det som jag verkligen börjar slita med håret här är när KD delar här, för att det känns lite att KDs nisch senaste åren, och här vill jag faktiskt säga att jag gillar verkligen Ebba Busch som kampanjare. Jag tycker hon är väldigt underhållande. Hon förstår sig på den här medielogiken, hur hon ska provocera, hur hon ska göra utspel för att ge provokationer. Sen har hon ju kanske inte lyckats leverera fullt så mycket rent sakpolitiskt som det ser ut nu, men nog om det. Men hon har ju varit det här SD Light, eller vi typ Sverigedemokraterna fast vi har kvinnor, eller något sånt, att det är det hon har etablerat sig som på något sätt. Och då att man slänger in en kandidat här som bara, nej men förresten, fri invandring, ja, i grund och botten tycker jag det är en ganska god idé. Det känns som hela den här valstrategin de har nu, att Teodorescu har inte fått det här PM:et, och hon tror ju att hon ska ta så här Anna Maria Corazza Bildts väljare från Liberalerna, så här, tävla om de här 2% som kan tänka sig rösta på Liberalerna och strunta i de här 20% som i dagsläget säger, åh, men det är nog Jimmy som har min röst. Men sen är det ju också EU-val, så att det är ju, nu har ju Sverigedemokraterna släppt EU-utträdet tyvärr, så det finns ju stort tomrum i svensk politik för den som orkar ge sig in i den skiten och driva svexit. Men SD är ju de som lockar de mest EU-kritiska väljarna, skulle jag kunna tänka mig. Och KD är ju i allt väsentligt ett djupt federalistiskt parti. Alltså de är ju med på hela det här idiotbygget. Så det kanske är rimligt då att hon ska försöka konkurrera med de andra, hur ska jag uttrycka mig? Federalistiska eller centralistiska partierna. Ja, jag vill ju säga något med boomers typ, men ja, men klassiska högerboomers typ, som är så här bara, ja. En sak, om jag faktiskt får slänga in en så här rent folkbildande sak här nu, som väldigt få vet, men jag började faktiskt efterforska det här lite. Att om vi ser till exempel på, från borgerligheten i alla fall brukar vi höra, Magdalena Andersson har ju nu gått ut och sagt, vi är partiet för mest EU. Svenskarna ska få så mycket EU som man mår illa. Liksom. EU ska börja mäta gurkor och potatisar och allting. Liksom. Att, hon har ju bara tappat det fullständigt här efter de här senaste veckornas skandaler. Men man brukar ju få höra från till exempel moderater och kristdemokrater, ja, men vi ska ha ett mindre EU, ett smartare EU, ett effektivare EU. Det låter ju jättebra. Men faktum är ju så här att
man går ju med då i partigrupper i EU. Man kan ju välja att vara grupplös, men det är jättedåligt för du får inga pengar, du hamnar inte i något utskott, du får ingen talartid i princip. Så att du sitter där och cashar in då i princip. Men då till exempel Moderaterna och Kristdemokraterna sitter ju i en grupp som heter EPP, Europeans People Party. Och det är ju tyska Kristdemokraterna som håller i kopplet där kan man säga. Och de har ju ett krav på sig. Man får bara vika från grupplinjen en viss antal procent. För annars blir det ju så, helt plötsligt kommer du inte få fina titlar. Du kommer inte få talartid. Du kommer inte få lika mycket pengar till att få tjänstemän och den typen av grejer. Och det kan bli så att policies och allting sånt kommer köras över fullständigt av din partigrupp. Så vi har ju till exempel det här Make EU Lagom Again, som Sara Skyttedal körde som kampanj 2019, vilket gick ganska bra, upplevde jag det som, att de fick ju helt okej procentsats Kristdemokraterna då. Men faktum är, när hon kommer in i parlamentet, då kommer den här partipiskan, grupppiskan, som tvingar dem till att de måste kryssa igenom den här federalismen. Och det här var ju någonting som SD:s Charlie Weimer fick kritik av i public service. För att så här, varför röstar inte du med din partigrupp? Fick de en fråga. Han sa, nej men jag röstar för svenska intressen. Jag röstar inte för partigruppens intressen. Och då sitter ju SD en grupp som heter ESR som inte har det här kravet på att man måste följa partilinjen. För Moderaterna och KD, de var EPP. Båda är med i EPP, eller hur? Och sen är ju... Så det är till och med samma parti. Det är samma parti i EU, exakt. Kan man säga då. Sen finns det ju ALDE som är ett liberalt, SOP som är socialdemokratiskt, och gröna. GUENGL heter de, va? Vänstern, något sånt tror jag. Där. Eller något sånt där. Så här jättelångt. Är du vänster måste du ha lång bokstavskombination. Men vad tänkte jag? Det säger också någonting om hur fel de tänker kring EU, bara den meningen. Make EU lagom igen. Alltså EU är ju per definition i sin kärna en urspårad jävla kaoscirkus. Och kan ju inte, alltså EU är ju alltid, kommer alltid vara, har alltid varit motsatsen till lagom. Och då kanske någon kommer in och säger, ja men på 70-talet så var det bara en kol- och stålunion. Bara, ja men så här, det är inte vad vi pratar om idag, utan det här är ju ett federalistiskt projekt. Och det är så här, ja, det är en jävla skam för Sverige att vi inte har... Alltså en större debatt om svexit i det här landet. För det där är en jävla snara alltså. Nej, det är inte bra att vi är med i den där skiten. Men hur som helst, hon är ju helt för det där. Och hon är ju en klassisk KD-aktör i princip. Och det som slår mig med det där partiet är så här, om man tittar på dem, ja men bara hur de är i Örebro kommun, att det är ju också det där partiet som i princip berett vägen för islamismen i störst utsträckning. Och du säger så här, jag gillar ändå Ebba på något sådant kampanjmässigt plan, men så här, Ebba och hela KD-ledningen, de låter ju deras lokala representanter i kommunen som till exempel Örebro strussla pengar på Ibn Rushd med motiveringen, vilket vi hörde i mitt senaste avsnitt på Riks, med motiveringen att det är rasism att dra in pengarna till islamister. Det här är vad Kristdemokraterna är. Och då ska man inte stirra sig blind på Ebba Busch Thor som står och viftar med sin jävla falukorv. Whatever. Ebba som står och viftar med sin falukorv. Så att man måste ju titta på vad Kristdemokraterna gör i praktiken. Och i praktiken så är de är ju en del av den här jävla politiska kansen. Alltså de är ju, speciellt i Örebro så har de ju varit helt galna. De har ju fan varit värre än sossarna när det gäller liksom sponsra olika islamistaktörer. Och de, i huvudsak så domineras de ju av någon form av kvinnor som har, ja men så här, falska leenden liksom. Alltså som kommer och, jag vet inte, det är något sånt här, personlighetstyper som jag har jävligt svårt för. Jag har liksom inget problem med en person som säger så här, jag tycker du är en idiot, Marcus Allard. Bara så blir, ja men nice, då kan jag förhålla mig till det. Fint att du är ärlig i alla fall, bra att man är ärlig. Men de här, det är liksom, det är någon sån här, det är någon falskhet i det som lyser igenom. Alltså det är så svårt att beskriva det, men typ, ja men man lägger den här typen av motioner, som så här gulliga motioner, så här, vi ska måla bänkar i färgglada färger för att det ska vara pratbänkar och då kan vi bekämpa den ofrivilliga ensamheten. Man har liksom den här auran av att man ska vara här lite gulliga partier på något sätt. Samtidigt som man så här,
slåss för att man ska stjäla örebroarnas skattepengar och ge till organisationer som undervisar i regelrätt könsstympning och barnmisshandel. Att ge till någon jävla IS-dagis. Det är ett obehagligt parti. Och jag ställer mig återigen frågan så här, vilka fan är de till för? Alltså, vad är... Det var ju en gammal allians av typ frikyrkor, men så här, bortsett från det idag, vem är de till, varför finns de ens kvar? Har inte deras funktion egentligen varit ganska mycket en pysventil? Att det var först var du moderat, och sen var det... Många moderater gick ju till Sverigedemokraterna under Reinfeldt. Sen har det ju skett en stegvis sån här... Att KD blev en pysventil för de moderater som kände Sverigedemokraterna kanske är lite socioekonomisk politik, eller jag tycker inte helt som dem, men invandringen är ett problem, och att man helt enkelt då blev den här Ebba Busch-linjen hon började vara, som var lite mer kritisk. De var ju kritiska mot decemberöverenskommelsen som kommer sen, som Göran Hägglund var det väl som var med och slöt, och men de gör ju aldrig någonting. Vad fan gjorde de mot DU då? Alltså, vad gjorde de? Alltså, vad har de gjort? Det var ju den här interna parlamentariska kampen de hade. Det är ju den här legendariska bilden med Sara Skyttedal som står med champagneflaska. När de på sin stämma sa att nu kommer vi inte stödja det här längre. Så att det var väl att de skulle få med sitt parti ens på det här. Och sen var ju Ebba Busch de första som tog kontakt med Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Och det är det jag då osökt kommer att tänka på, att när du då har Alice Teodorescu bland de här då liberala, eller vad man ska säga, människorna som verkligen avskyr Sverigedemokraterna, då är ju KD ett förrädarparti. Och då har man nu då satt Alice Teodorescu här, och hela min tanke är så här, är det här idén som sagt, ja men det är nog de här Anna Maria Corazza Bildt-väljarna som hatar allting, som har med Sverige att göra och som med Sverigedemokraterna att göra. Det är de vi ska locka nu. För indirekt när hon börjar säga att hon kommer ju med den här tagningen att Sverigedemokraterna har jätteobehagliga rötter, det är ett mörkerparti, och hon däremot kommer ju från en helt annan, mer upplyst, fin vardag och kritiserar den förda invandringspolitiken på ett helt annat sätt. Men är inte det där bara ett vanligt klassförakt, att i hennes värld är det så att SD och Jimmy Åkesson, det här är ju en bunt bönder från Skåne i deras värld, Skåne och Blekinge, som var fräcka nog att kritisera massinvandringen 20 år innan det blev socialt acceptabelt i borgerliga kretsar. Jo, men det finns nog mycket där. Jag önskar att det var så på riktigt också, för det är ju det är den typen av parti vi behöver i det här jävla landet. Tyvärr är det ju så att SD är ju inte ett sånt parti. Men vad menar du där? Det hade ju fan varit bra. Ja, att SD är ju inte det här typen av klassförakt, alltså så här, vad ska man säga? SD är ju i mångt och mycket, skulle jag säga idag, väl mer en del av högern än vad högern vill göra gällande att SD är. Fast är det i sak någonting dåligt då om du har ett högerparti men som inte är borgerligt? Nej, alltså det jag menar är att fast SD är ju ganska borgerligt parti. Jag måste faktiskt säga att det här håller jag inte med dig. Nej, men det, på vilket sätt är de inte ett borgerligt parti? Om vi börjar så här, på vilket sätt är de ett borgerligt parti? De är ett borgerligt parti på så sätt att de har närmat sig etablissemanget i ganska centrala frågor, som till exempel släppt utträde, eller så här, nej till NATO, nej till EU. Man har ju närmat sig högern överhuvudtaget. Är inte det liksom, eller vad, tänker du bara på invandringen, att det är liksom avgörande för huruvida du är en del av högern eller inte? Nej, utan högern är ju både, det finns ju också ekonomisk politik, synen på nationalism, nationalstaten, ja, och den typen av saker. Det finns ju ekonomisk högerpolitik, antingen man har en frihetlig eller att man är ekonomisk vänsterpolitik. Men det jag skulle säga är att om man då ser till exempel, ja, jag gör ingen hemlighet, jag är en NATO-kritiker, jag är inte positiv till Sveriges NATO-utträde. Mm. Sen har jag ju själv sagt i samtal med dig flera gånger att jag hade gärna sett en folkomröstning. Jag tror att svenska folket hade röstat för att gå med NATO däremot. Jag tror inte det. Vi får inte reda på det nu tyvärr. Men samma sak är det ju till exempel synen på EU och sånt där, är att man har ju den här linjen då, förändra inifrån.
Nu finns det ju en hel del rapporter från Politico och andra tidningar som visar på att det som då Charlie Weimers, som är Sverigedemokraten som nu leder där nere i EU, mer eller mindre, han verkar ju ha en viss framgång i alla fall med att faktiskt rösta enligt svenska nationella intressen. Sen kan man ju diskutera, kommer den här, ja, kommer vi få se en Svexit-kampanj? Men renodlat nu är det väl så att, ja, det finns inte en majoritet för att lämna EU i Sverige. Och finns det en majoritet för att omfamna? Fast det där snacket är också... Jag tror... Visst, om du tittar på opinionsmätningarna så ser det ju ut som att det finns ju inte en majoritet för att lämna EU. Och det har du ju helt rätt i. Jag tror dock att det finns en skillnad i att olika frågor har olika densitet i stödet eller i hur starka de här åsikterna är. För det mäter man ju inte. Man mäter ju inte hur starkt tycker svenskarna det här. Jag tror att frågor om att så här minska invandringen, det tror jag är ganska stark opinion för att man vill ha en minskad invandring. En kraftig minskad invandring. Så den är nog svårare att rucka på. Men om man tänker till exempel EU-träde, alltså kasta in ett gäng miljoner i en fradgetuggande populistisk EU-kritisk rörelse, så tror jag nog fan att den där lilla stapeln, du, den kommer röra på sig. Så jag tror att det där, för det var likadant snack, alltså du hade aldrig haft Brexit-omröstningen i Storbritannien om inte etablissemanget så här gick ut och var jävligt kaxig och mallig över att bara såhär, ja, men vadå, vi kan ha en omröstning, det är inga problem, för vi kommer vinna den i alla fall, kom då. Och så kom de, den brittiska arbetarklassen, och röstade för Brexit. Så man ska inte underskatta det där. Jag tror att det är verkligen en fråga som man i bara genom att få mer fokus så kommer nog, tror jag, EU-trädet att växa. Och jag tror också, sett i vilken utveckling vi håller på att få i det här jävla, ja, i Europa överlag, så jag menar att incitamenten för att lämna EU tycker jag ser ut att bli starkare och starkare. Därmed inte sagt att det bara är positiva delar så, men att det är så här, jag tror att det väger över. Men åter till den här frågan gällande det här borgerliga och så, för det du kom in på, det var så här att KD har någon form av klassförakt mot SD, det håller jag med om. Jag håller med om det, och det ser du från vänstern också. Och det är någonting som stör mig djupt. Och jag tror att SD hade tjänat på att kunna leva upp mer till nidbilden av dem själva än vad de kan idag. På riktigt alltså. Jag tror att så här, ja, det hade så här, vi behöver ju, alltså här, den här nidbilden som det här äckliga etablissemanget har, de här anständiga jävla individerna, de så här, det är ju det vi behöver. Vi behöver ju, och det är ju det jag tjatar om hela tiden, vi behöver ett klassmedvetet populistparti för de produktiva segmenten i samhället som inte har till syfte att bli accepterade av systemet, utan som har till syfte att riva ner det här systemet. För att det är ruttet. Det är det vi behöver. Det är ju min ståndpunkt i det hela. Och det är också det som är mycket av min kritik mot SD. Att jag tycker att de gör ju inte det här tillräckligt. Sen har man de tendenserna naturligtvis. Och det är så här, man harmonierar på vissa punkter och så. Men det jag tycker mig se, det är ju att SD rör sig i en borgerlig riktning. Att man vill ju bli en del av den etablerade högern. Det är ju inte som att man... Alltså det är väl mycket mer... Skulle man fråga Sverigedemokrater idag, tror jag, och du har mycket bättre koll på det här partiet för du var medlem där, jag har aldrig varit medlem i SD, jag kommer inte bli det heller. Men utifrån min lilla perspektiv, och du får berätta om jag har fel, men min uppfattning är att typ så här, många kommunpolitiker runt om ute i landet, kanske i län som Örebro län, Värmland, Dalarna, där tror jag man... Du kommer få en högre andel som svarar att vi är varken höger eller vänster om du frågar dem. Men om du frågar kanske folk i partitoppen så tror jag du kommer få mycket mer högre utfall av vi är nog höger. Att man själv identifierar som det är. Och också om du skulle fråga typ ledande personer inom Ungsvenskan. Men jag kanske har fel. Jag tror inte. Faktiskt att du har en hel del felaktigheter i det där. För jag vet att diskussioner som A-kassa och sånt, där har det ju funnits ganska starka intressen från partiledningen om jag har förstått det rätt. Ja, värt att säga att jag har ju haft bakgrund som sverigedemokratisk medlem, men jag är inte medlem i något politiskt parti längre. Men vad jag har förstått det så finns det ju inom vissa av de där grejerna en stark vilja till det, och det är ju inte så att alla saker har varit att man släpper på det för att nu är en ideologisk övertygelse. Ibland är det väl så att man har minskat konfliktytan om man ser det här som en förhandlingsteknisk.
grej. Att, för att det första målet och viktigaste målet för Sverigedemokraterna är ju att minska invandringen. Eller ja, man vill ju ha netto eller nettoåtervandring, att fler personer lämnar efter det. Så att då det är ju det som har varit det strategiska målet ganska länge. Men en sak jag kom osökt att tänka på här, som du talar lite om etablissemang och det, som jag ändå, jag slänger ut en liten tagning eller en tanke jag har på det här. Det är ju att, ser man i Sverige nu, så har ju ändå SD på det politiskt sätt blivit ganska normaliserat. Vi märker ju nu att invandringsdebatten och den i den politiska klassen, det kanske i Stockholms kommun man fortfarande håller sig fast vid och säger att det här var en jättebra och en fantastisk vinst för allting. Men utöver det så skulle jag säga att SD är väldigt normaliserade. Men när du ser in i media och kulturen, där Alice Teodorescu kommer ifrån, där är ju inte SD normaliserade. Säg den nyhetsredaktion eller någonting som har en sverigedemokrat eller sverigedemokratiskt färgad person. Det är Dick Eriksson då som blev inbjuden i egenskap av chefredaktör för Samtiden, som var Sverigedemokraternas tidning, men som nu även jag äger då. Men annars finns det ju inga SD-märkta debattörer, och kan det inte vara lite det här som är grejen för Alice Teodorescu, att hon kommer ju från det här klägget. Och så blir det här plötsligt att, för det här klassiska, jo, SD kanske haft en poäng, men de är ändå onda människor. Och därför... Ja, men det tycker de ju genuint inne. Och absolut har de en poäng att det är någon form av klassförakt. Problemet som för tredje gången är att ni, det hade varit bättre om ni bildade var mer sant. Jo, men det är inte det jag säger, utan nu talar jag här om en annan grej, den här bilden, att om man fortfarande ser på det här mediala etablissemanget som då ändå Alice får anses komma ifrån, så är, de lever ju fortfarande, vi är ju 5-10 år bort där fortfarande, att de har ju inte gått med, det är det jag försöker komma till, inte så här om SD borde vara mer som de gladpopulister de kanske utmålas som att vara eller inte. Nej, och som jag, precis, de, vad ska jag säga? Nej, precis, de gillar inte hästen, de tycker de luktar illa, de tycker de luktar hästskit. De tycker de är kusiner från landet, typ. Det är, ja, det är så det är, och det är så det kommer fortsatt vara. Och det gäller ju då att ja, som sagt, det är ju inte någon typ av aktörer man ska försöka bygga en allians med, utan det där är ju bara riva ner, liksom. De där kommer ju fan aldrig fatta hur det ligger till. Ge dem 10 år till, det kommer ju vara samma sak där. Det kanske, den där typen av aktörer kommer ju sträcka sig till att låtsas som att de håller med den här typen av falska leenden som de har lärt sig, för de kan ju inget annat. Jag menar, det är väl det som är, jag vet inte. Du får klippa i det här om du tycker att vi klipper det. Blir det här dåligt content? Det blir intressant. Nej. Men gällande det här med A-kassa, alltså det jag var inne på, det var ju mer så här självidentifikation, alltså så här, vilken typ av strävan, alltså vilken typ av politisk allians och vilket block är man vill gå mot. Och sen A-kassa, det är ju en sån sakpolitisk grej. Absolut, men det är skitbra. Får jag lägga in innan du resonerar här, bara för förtydligande, att ser man, Socialdemokraterna har ju utsett Sverigedemokraterna sina huvudmotståndare. De är ju på riktigt rädda för Sverigedemokraterna. Att Och det handlar ju om klass. Vi ska ju komma ihåg att Socialdemokraterna släckte ju ner Sverigedemokraternas hemsidor och partitidning under Mohammedkrisen 2005, om jag minns rätt. Man skickar in säkerhetspolisen och stänger ner sidan, till exempel. Vi vet ju hur man har blivit utesluten i fackförbund om man har varit sverigedemokrat, folkvald sverigedemokrat. Och i vissa fackförbund, vill jag minnas, det räcker med att du är medlem i Sverigedemokraterna för att bli utesluten. Så Socialdemokraterna har ju haft en helt annan aggression än vad kanske borgerligheten haft gentemot SD. Och då har det ju blivit naturligt att det är där man kommit in och insett att jo, men här finns det ett ställe för oss att försöka bilda en politisk allians. Medan Socialdemokraterna har ju stängt den dörren helt. För en 2 år sedan hade vi faktiskt ett ganska intressant samtal här på Riks med Vidar Andersson, som är S-märkt ledarskribent på Norrköpings tidningar. Eller Folkbladet, ursäkta om jag har fel här, någon får gärna rätta mig. Ja, men det är väl i Norrköpings tidningar, tror jag, för mig han är. Eller Folkbladet. Folkbladet, ja, de har 2 tidningar, vill jag minnas. Då satt han tillsammans med Jimmy Åkesson i ett panelsamtal och så pratade. Och Vidars ingång var att ni hade haft mycket roligare med Socialdemokraterna än vad ni hade haft med borgarna. Och Jimmy ifrågasatte ju inte det i sak, faktiskt. Men sen hur görbart det är, men ser man på hur det ser ut
lokalt och det, så är ju Socialdemokraterna i regel mycket mer aggressiva, och det har varit en betydligt mer smutsig kampanj från Socialdemokraterna mot Sverigedemokraterna. Oh ja. Ja, ja. Det är för att, det är för att de fattar ju något, som jag sagt tidigare. Jag tror att de förstår potentialen i SD mer än vad SD själva förstår. Alltså de förstår att så här, blir det ett ordentligt arbetarparti av SD, då är sossarna fucked. Och den skräcken behöver ju inte alls känna annat än att säga bara, åh nej, det kommer vara fler som luktar hästbajs. Alltså det är det som är deras liksom position i den här anständiga jävla högen, som är så här, bara, men, så här, och det var ju där du var inne på att det är liksom någon form av klassförtryck. Absolut, det är det ju. Det här är åsikter som är ofina. Istället för att tänka så här, det här är alltså så här, att analysera politik utifrån vilken typ av materiella intressen har människor. Vilka tjänar egentligen på de här liksom öppna gränserna? Men det är det som är problemet, att vi har ju inte haft den typen av, eller ja. Man hade behövt diskutera mer så här, vilka tjänar egentligen på den här jävla invandringspolitiken. Ja, inte men, är det svenskarna i alla fall. Nej, och inte är det de produktiva klasserna i Sverige. Inte är det liksom arbetarklassen. Men om vi kan väl nästan lägga det här till handlingarna, just den här biten kanske. För att jag tänker osökt att vi ska gå vidare här till att, som ett litet kort segment här. Men det var faktiskt en debatt i veckan i riksdagen. Om då, och det har den väldigt sexiga titeln, Riksrevisionens rapport om reduktionsplikten. Och då tänker man, jaha, nu har vi tappat det fullständigt här. Nu har vi en väldigt tråkig sak, men jag satt och scrollade igenom lite här. nu ska vi läsa hela debatten. Riksrevisionen. Jag såg faktiskt ett segment här. Det är Rickard Nordin då, som är från Centerpartiet. I hans anförande så säger han en sak här. Och jag ska ta fram här vad han säger. Jag tänker att jag ska göra lite högläsning här nu med lite dramaturgi, så att du får bruka allvar här nu, Marcus. Fru talman, i måndags när jag åt frukost med min 11-årige son Alvar frågade han vad jag skulle göra i veckan. Jag berättade om Mistra-konferensen om cirkulär ekonomi och förklarade att det handlar om att återanvända saker på samma sätt som han återvänder gamla kartonger för att göra sina små uppfinningar. Jag berättade också att jag skulle debattera reduktionsplikten. Den lag som gjorde att fossila bränslen i vanlig bensin och diesel sakta men säkert byttes ut mot förnybara. Jag berättade att regeringen nu har skrotat stora delar av den. Alva blev tyst en liten stund. Han funderade. Hans ögon blev lite glansiga. Sedan sa han, jorden är vårt hem och vi förstör den. Folk kan ju inte tro att fossila bränslen är bättre än gröna. Jag tror det här sammanfattar hela den här debatten. När det är så enkelt att en 11-åring kan förstå. Det här är då citat Rickard Nordin från Centerpartiet, som vars son, och ja, om hans son nu har blivit, är ledsen över det här, så det är tragiskt. Men det här känns ju som en sån här klassisk, man brukar se på Twitter ofta under Trump presidentskapet att så här, någon skrev, min 4-årige son skrev till mig, pappa, vad betyder det här att vår republik nu sakta men säkert monteras ner och den konstitutionella demokratin inte längre är i trygghet? Ja, men det är ju så här, motsvarigheten hade varit någon så här ängslig kommunist i Sovjet någon gång, bara, min 4-åriga son blev orolig över att Brezhnev avviker från mervärdesläran. Alltså man producerar ju hela tiden den här typen av ja, men det är typ så här medelklassens moralpanik. Jag vet inte om det är så här allmänhistoriskt att det alltid måste produceras via barn. Därmed inte sagt, det är klart att barn kan sitta och vara oroliga, speciellt om man i familjen pratar om att det finns en förestående klimatkollaps och att det finns alla anledningar till att vara skitorolig om inte vi piskar oss på ryggen med det här liksom samvetspiskan. Sen spelar det ingen roll liksom att om vi bara tar bort Sverige och våra jävla utsläpp, så kommer inte det märkas i marginalen, för att vi har en sån liten påverkan så här. Men det får ju inte du säga till människor som har en ingång i den här diskussionen. Nu sparkar jag in öppna dörrar, alla har ju hört det här tidigare, men så här att det här är ju en religiös ingång. Det är ju en liksom, Jesus är död, Greta Thunberg lever, tyvärr. Det är ju liksom den typen av, och nu kanske någon kristen blir jättearg och så här, men tyvärr så är det ju lite så, det är ju den typen av religiös scen vi har kommit att få i det här jävla landet. Så det är ju någon sån samvetskamp
att det blir liksom, det här måste produceras via barn. De får någon slags central roll i den här kollektiva ångesten, i den så här, vad fan heter det, läran av de sista dagarna. Det är någon form av millenarism. Det är så semireligiösa tecken på hela det här andan i klimatdebatten. Och återigen så här, jag är så pass krass, och jag vill ju anlägga ett klassperspektiv även där, att så här, vilka tjänar på sänkt reduktionsplikt? Vilka förlorar på det? Bara så här, ja visst, utsläppen ökar. Jaha. Det är så här, det gör det när Kina bygger ett kolkraftverk i veckan också. Det är så här, alltså, det blir så, det är så jävla opraktiskt det vi håller på med i det här landet. Att de här människorna, de blir liksom, ja men de blir så jävla euforiska över att svenskarna står och diskar ur sina jävla mjölkpaket typ. Men alltså, är det inte lite så att det här, för det jag tänker är att om det är så att ditt barn blir, har så pass mycket panik över att dieseln inte längre kostar 30 kronor liten vid pumpen, då börjar barnet känna så här att ja, nej, nu är det nog kört. Då känns det ju som att du som förälder gjort någonting väldigt fruktansvärt mot dina barn, att du de facto skrämmer dem. Men man skulle också kunna tänka så här, att det inte bara är religiös illogi, utan också att det finns en klasslogik även där, för att det finns ju en hel industri, och det finns ju även en, liksom ett stora segment i Sverige som tjänar på klimathysterin. Och jag säger inte att alla de här liksom problemen inte existerar. Jag så här, och det som är relevant för mig är bara så här, vad tjänar svenskarna på? Vad tjänar majoriteten på? Vad tjänar de produktiva klasserna på i Sverige? Men du har ju transferiatet överlag. Du har jättemånga människor som livnär sig på att, och det behöver inte vara den här lilla Alvar, men överhuvudtaget att människor ska ha ångest. Den där ångesten har också en kapitalistisk logik. Den där ångesten är också kommodifierad. Den där ångesten är också en handelsvara som är jävligt mycket värd. Alltså, utan den där ångesten så kan inte en massa miljöpartister med hittepåjobb sälja sina tjänster till offentlig sektor. Den där ångesten är murbräckan var med den här samhällsklassen forcerar dörren. För om du bara knackar på och du möter liksom så här Chang Frick som hallå, bara så här, ah, hej, jag vill sälja klimatångest till dig. Ja, jag ska inte ha något. Alltså, du får ju ingen resonans där. Du måste ju ha en person som blir såhär, jaha, jävlar, går världen under? Så här, vad ska jag göra åt saken? Okej, ja, bara anställa 10 stycken fan, ja, miljökommunikatörer som kan analysera typ, jag vet inte vad, grafiken på Miljöpartiet utifrån ett såhär hållbart perspektiv eller någonting såhär jätteviktigt som räddar oss från undergången. Det är ju, nej, jag vet inte, det blir, men han den där jävla Nordin, alltså det är väl samma lirare som, nu ska jag bara försöka få lite fokus på den där pisskameran, det är väl samma lirare som har suttit och lekt med leksaker. Jo, det stämmer, också, han ska förklara varför Centerpartiet stöttar Stefan Löfven. Jag infogar en bild här från det, och T-Rexen ska ju vara Jimmy Åkesson, byggare Bob, Stefan Löfven, och Anakin Skywalker ska ju vara Ulf Kristersson då. Så det här var han. Så byggare Bob, en dinosaurie, ja, och så Anakin Skywalker. Så ja, han är ju minst sagt lite speciell, Rickard. Jag känner inte honom, så jag kan inte svara för hans andra gärningar. Men ja, min fyraåring sa ju, pappa, jag blir så himla ledsen om inte folk kan swisha till nummer 123 121 49 31 så att du har råd att fortsätta betala lard. Det sa han, och jag sa, min lille pojk, jag förstår din oro, och vi ser till att infoga ett swish-nummer här någonstans, så du har det. Och då kunde han återgå till det, och sen sa han, jag är glad att det är Jimmy-priser på diesel ut, och så är jättebra. Så man kan swisha mer till oss. Ja, det, men så jävla dumt är det ju när man sitter och lyfter upp. Ja. Så här, vem tror på det här? Är det här, Det är ju så infantilt och idiotiskt. Men, jo, men de gör ju det. Det är ju så här de funkar. Alltså, så här, du kan ju inte, alltså, parasiten i klasskampen motiverar ju aldrig sin kamp med, hej, jag är en parasit, jag ska tjäna pengar på att sälja värdelös skit. Typ. Utan du klär alltid din
din sugsnabel i sakrala term, som någonting helhet, som någonting liksom. Du måste ju hela tiden ha en ideologisk bortförklaring till varför du ska suga blod på någon annan. Varför ska den svenska arbetarklassen betala hiskliga jävla idiotskatter för att kunna åka till jobbet, för att kunna producera, för att kunna skapa våra rikedom i det här landet? Jo, för att transferiatet ska ha sitt. Och då måste man klä det i heliga termer. Man måste klä det i någonting vackert. Så. Det är den mekaniken som jag tycker man ska fokusera på. Och sen bara så här, vad ska du göra på jobbet idag, Rickard? Jag ska prata cirkulär. Kanske... Nej, men, ja, men typ. Och jag ska göra det med hjälp av Anakin Skywalker, byggare Bob och en jävla dinosaurie. Jag ska sitta liksom och spela in mig själv. Och ingen i det där... Ja, men troligtvis. Pappa tog dem till klimatkampen. Han har säkert tränat på sin stackars pojk innan. Så bara, det är så här det funkar. Och så tyckte han att det är jättebra. Och ingen i det där partiet bara säger så här, Rickard, fan, du kanske inte ska göra det här. Du kanske inte ska... Jag vet inte. Alltså det här jävla landet, det där är så här, det är riksdagsledamot som är... Ja, han är ju inte värst. Alltså han, det är ju inte det värsta. Alltså, och det är ju det bästa med, eller det värsta med våra riksdag, så här, det är ju hela tiden en kamp neråt. Det är ju hela tiden en kamp om att så här, överträffa varandra. Det är ju väldigt bara, ensamt med toppen, får man ändå säga i Sveriges riksdag. Ja, det är ett fåtal man kan säga, jo men de här känner jag faktiskt någon form av förtroende för. Ja, verkligen. Yeah. Men jag tänker så här, för du nämnde någonting som var någonting som väldigt snarlikt det här temat med barn och det. Det är ju att SD-toppen Tobias Andersson har ju fått Aftonbladet och egentligen hela den kollektiva klimatvänstern att gå helt bananas här efter att han gick på en ett lakan som Greta Thunberg. Greta Thunberg har ju spenderat en vecka nu med att sitta utanför riksdagen och blockera ingången. Polisen har burit iväg henne flera gånger och kört iväg henne. Och man har behövt stationera 4 poliser där på heltid, verkar det som, vid riksdagen. Så det är ju jättemycket värt resurserna, kan man ju diskutera. Men Tobias Andersson då, Jonas Sima i Aftonbladet skriver ju att kallar honom för en SD-torped. Och har en väldigt indignerad text över vilket hot mot demokratin han är. För Tobias hade ju fräckheten bland annat att twittra tidigare om de här Socialdemokraternas lotterier som har drivit 8000 svenska pensionärer till kronofogden. Han har ju kallat det för ett otyg och det här ska stoppas. Och det gillar ju inte sossarna. Det är ju Men vadå SD-torped? Han är ju för fan politiker för det. Han är ju en tung politiker för SD. Eller vad är skopet? Ja, och han är kritisk mot det. Men det blev ju en sån här kollektiv psykos nästan över att Tobias Andersson då körde över Gretas lakan. Och jag fick ju själv, jag såg ju själv på Twitter, då var ju flera journalister som bara, ja, Riks har ett helt tv-team på plats för det här är riggat, det är klart. De här journalisterna har ju inte fattat att det finns någon som kallas för frilansfotografer, att det finns väldigt många etablerade fotografer och videofilmer som vill sälja material till Riks. Men just det här att Tobbe då är ett hot mot demokratin för han kör över ett skitigt lakan, vad är din take på det? Nej, men som jag sa tidigare, Jesus är död, Greta Thunberg lever och hennes lakan är heligt och kör över det, då det är som i islam, vet du, när det är någon som har bögsex, att då sitter Allah och darrar i sin tron, och det är lite så gudarna gör nu när Tobbe kör över Gretas täcke här. Som hon har skrivit, vad är hon har skrivit på den nu då? Det är någon sån här Fridays for Future. Någonting om klimatet, det är kört om inte... Ja, det är kört, det gör vi nu. Och så här, ja, jag är liksom inget så här intresse av att sitta och typ håna Greta. Ja, men fan, sitta där och så här. Men det är sån, de lägger sån jävla vikt vid henne. Och det är också det här, det är ju deras barnorakel i den här semi-religiösa världsbilden. Som de ju älskar, fast hon är typ, hur gammal är hon? 22 eller? Ja. Men är det inte, jag upplever stjärnglansen har ju minskat lite. Nu kunde ju då klimatvänstern komma ut i något så här kollektivt vrål här. Att så här, hur vågar han skända henne? Det här är så fruktansvärt. Men hon har ju tappat lite stjärnglans. Det var ju gulligt när hon var en 16-åring. Men nu är det liksom en vuxen människa så här... Ja, när blir det differens mot parkbänksfyllot som bara sitter där och
göttar sig i solen och dricker Åbro. 10,2 såklart. Liksom någonstans börjar det bli så här, det börjar bli lite pinsamt till slut att du kanske borde göra någonting annat med din tid. Ja, men det är, ja. Nej, jag kan ju inte säga emot. Men det är ju det där, alltså Sverige är ju ett splittrat land och det är ju inte majoritetens värderingar och normer som skiner igenom på de etablerade medieredaktionerna, utan de här människorna definierar sig ju alltid i relation till folkflertalet. De flesta tycker väl så här, ah, men okej, fint av Greta, sympatiskt att hon vill inte att typ isarna på Arktis ska smälta eller något sånt här. Men någonstans tycker man väl lite så här, jag vet inte. Hon är ju inte den här heliga ikonen runt om i landet, tror jag, som hon är här på typ Aftonbladets ledarredaktion. Och just det här snacket om att det är så här hot mot demokratin är också så jävla spännande. Och det är ju det här intrendade lätet som de kräker ur sig varje gång någon inte erkänner det som de tycker är heligt. Om någon så här, och det kan du ta allt ifrån så här bara, vi håller inte med er om invandringspolitiken, vi håller inte med er om klimatet, kriminaliteten, ja, men reduktionsplikt, ja, exakt, EU, skatter, ja, behovet av att skattefinansiera konst till maskar och insekter, att det är, och det är den typen av etablissemang vi har. De är sjuka, de är farliga för landet och vi behöver ta bort dem. Vi behöver riva det här systemet. Vårt land är sjukt. Men Sverige har ju alltid traditionellt haft ganska usla eliter. Ja, ser man till... Tänker du på Lorentz Kreutz den äldre? Eller vem är du refererar till? Överlag så känns det ju alltid som varit ganska mediokert runt om i Sverige. Att om man bara ser tillbaka... Nu spårar jag ut ordentligt här, för nu har jag druckit en halv öl här. Men det finns en fantastisk bok som heter Vår glömda historia. Då får man ju följa de här svenska imperiets höjd med våra olika kolonier, kanske man inte ska kalla det för, men våra tidiga landområden i Baltikum och så vidare. Och då har man alltid installerat en så här väldigt usel adelsman där. Som bara inte kunde sköta det överhuvudtaget, hade noll idé och så bara blir det skit. Och så förlorar vi hela imperiet. Han hade ingen entreprenöriell förmåga. Du ska sköta Livland. Ja, vad jag kör. Så han var manodepressiv. Ja, han hade ingen lust. Och sket i allt. Jo, ja. Men på samma sätt. Nu kanske blir lite långsökt. Men lätt långsökt. Men det vi kommer till är att det har ändå varit så uselt att det blir då den här 21-åriga tjejen, kvinnan, Greta. Och så samlas de här, alla de här fina eliterna runt om på ledarredaktioner. Ja. Det har varit okritiska hyllningar. Liksom, herregud, Dagens Nyheter gjorde en chefredaktör för en dag. Bara, ja, nu ska vi alla in i Greta-sekten här. Men det där är så jävla äckligt. Och jag tycker så här, jag tycker det är respektlöst mot henne. Alltså, jag tycker fan synd om henne. Alltså, den typen av hyllning tycker jag snarare omyndförklarar henne. Att det är så här, det är ovärdigt att hålla på och kladda så där, att hålla på och så här fjäska. Hon blir ju någon form av jävla cirkusapa. Det är ju respektlöst beteende liksom, att hålla på som de gör. Men det är ju så, de älskar ju den här typen av, jag vet inte, det, fan, jag har så svårt för de här människorna. Och jag har så svårt att prata om det också. Jag bara tycker de är konstiga. Det är en annan sort. Om det är någon tröst så tror jag att de också tycker att du och jag är konstiga. Och även du som tittar, ja, men det är klart du tycker, är du också extremt konstig. Ja, och jag är ju ännu värre. För att jag buffrar ju hela tiden. Så är han så här pansarstalinist, eller är han Adolf Hitler i ny skepnad? De kan ju aldrig bestämma sig om jag är vänster eller höger, om jag är fascism eller kommunism, du vet. Så jag brukar alltid säga det, jag är hela Molotov-Ribbentrop-pakten, bara för att bara garantera att du får mycket mer för rösten om du röstar på mig. Men att det är så här, det är jävla, jävla knepigt folk i Stockholm alltså. Men då, om vi ska lämna Stockholm, så kan vi börja avsluta med en fantastisk glädjande nyhet, och det är ju att Örebro är nu ett IS-dagis fattigare. Marcus, det här är ju någonting, du har ju bara spammat mig så här 400 gånger. Nu händer någonting med ett dagis i Örebro. Jag bara, ja, men vi gör något på det.
Och nu, men, nu har du chansen, Marcus. Sälj in nu. Vad händer med IS dagis sen? Har ni fått lite av med dem till slut? Är faran över nu? Jag tror det. Det är som man säger i Närke, vet, om någon går in i hissen och sen någon idiot som kommer utifrån från Närke, bara, fint väder ni har i Örebro. Då svarar ju Närkingen alltid, ja nu ja. Och det är ju lite så att, är vi av med dagisen? Ja nu ja. Och det är ju, för då lyckades, ja, ni kan ju kolla på mitt förra program där jag sitter och härjar i 45 minuter och går igenom det hela. Vi la ju ett förslag om att stänga den här förskolan, för det är kommunen som... Skolinspektionen har ju redan stängt skolan efter att Säpo bara så här, nu jävlar stänger ni skolan, och bara okej. Okay. Och sen skulle ju kommunen söla lite. Sara Dixon pratade ju i en intervju med på Riks, med Nicky, och där hon sa att det här är ju inte akut. Och vi från Örebropartiet dundrar ju in ett förslag om bara så här, ännu ett IS-dagis, vad väntar ni på? Bara att vi kan skriva en sån motion säger någonting om så här, tillståndet i det här jävla landet. Och nu hade de ett extrainkallat möte faktiskt, trots att det inte var akut, så hade de ett extrainkallat möte i vad fan blir det, 14, det blir torsdags va? Ja. Då de faktiskt gick på Örebropartiets förslag och stängde IS-dagiset. Men, ska jag sägas, det var två förslag till beslut. Dels så var det Örebropartiets förslag som vi hade lagt om att stänga IS-dagiset. Och sen var det styrets förslag som gick ut på att stänga IS-dagiset. Så det var ett bättre förslag än det ni la alltså? Ja, det var ju samma förslag. Men bara för att inte rösta på ÖP för att man kan få Örebropartiet-basiller, så var det nog att de först var tvungna att lägga ett eget förslag som var samma förslag. Så går det till svensk politik. Jag skiter ju vilket, så här, bara ja, bra, det är resultatet som spelar roll. Ja, så. Men, och det är fint att de slapp känna sig smutsiga att behöva rösta på ett förslag från Örebropartiet även om de har... Men vad är vägen framåt nu då? Att om vi då tillämpar lite av Teodorescos fria invandring, hur många så här fria IS-dagis kan vi förvänta oss nu i Örebro? Eller i Sverige för den delen? Nej, jag tror att vi kommer att se mer av en allians mellan den här typen av sugsnabelkapitalister som alltså huserar inom välfärden. För det är ju lätta pengar alltså. Och sen så som då agerar som någon form av målvakter åt islamister och tillåter alltså den här typen av krets, islamistisk krets, att husera i sin verksamhet. Då blir islamisterna glada, de kan hjärntvätta barn till att bli framtida terrorister. Och sugsnabelkapitalisterna blir glada för de har råd att köpa mer, jag vet inte vad. Vad de nu ska ha. De vill ha mer pengar typ. Och det där tror jag vi kommer se mer av i Sverige. Såvida vi inte får en politisk konstellation som säger att nej tack, vi ska inte ha det här. Och sen bara rycker upp skiten med rötterna. Men istället så har vi typ så här lokala kristdemokrater som kommer främja det här in i det sista typ. Och man kan väl säga att vi har nått till slutet här, för att lokala kristdemokrater var det du i princip inledde det här programmet med. Och det är väl en ganska utmärkt punkt att avrunda det här på, att vi har pratat i dryga 52 minuter. Jättestort tack till alla som orkat lyssna på det här, och ett jättestort tack till dig Marcus Allard för att du spenderar din lördag med att prata med mig. Du låter som en sån här pilot på ett plan så? Typ. Det är 18 grader på Gran Canaria. I Närke är det alltid grått här, jävligt, men kul att ni kommer. Ja, det är så skönt nu, det regnar och det är precis så här, perfekt lagom temperatur. Jag var ute och gick för med barnvagnar och kände bara, för fan, snart blir det varmt och jävligt alltså. Det gäller att passa på att känna att det är normalt. Men jag passar osökt på då att skåla in och önska en trevlig lördag till alla andra här. Så hoppas jag att Marcus får det grått och jävligt ett bra tag till framöver. Stort tack för att ni har tittat.